kampi för priset för det politik som körs av Mubarak och hans regering. Vi är här idag för att ta vägen mot den egyptiska ambassaden för att lämna samma rättigheter som alla invånare i vårt land i Egypten. Vi är, de flesta av oss, är svenska medborgare. Vi respekterar, vi älskar landet, det demokratiska Sverige, där alla religioner, alla etniska grupper respekteras och får sina rättigheter och får sina röster hörda. Vi tackar alla som är här för att följa med oss till ambassaden. För 4 år sedan har vi stått här på samma sätt. Då har en person gått från det. ميلاد سنيلا ميلاد هون ميلاد ظبط لنا هون ميلاد هون ظبط ما عندك شو بشيل den här inbjudan och tycker att det är en väldigt viktig fråga att kvinnans rättigheter och alla etniska eller religiösa minoriteter rättigheter bevakas världen över. Idag samlas vi ju för att stödja den kristna minoriteten i Egypten, kopterna, och för att uppmärksamma den fruktansvärda behandling som har ägt rum av denna grupp. De egyptiska myndigheterna måste nu agera med kraft mot de som vill angripa kristna i Egypten. De måste se till att den här gruppen garanteras trygghet och säkerhet. Terrordådet mot en kristen kyrka utanför Luxor i samband med den ortodoxa julhelgen är anledningen till denna här viktiga aktionen idag och som är värd vårt stöd. Attentatet i Egypten är ett exempel på hur hotet mot religionsfrihet är en verklighet i stora delar av världen. För Sverige och EU är det mer än någonsin angeläget att slå vakt om de mänskliga rättigheterna där religionsfriheten är en viktig grundsten. För oss är det självklart att ställa upp för den kristna minoriteten, såväl som för andra minoriteter. I denna 80 miljoners stat i Egypten som har en nyckelroll i den arabiska världen. Vi har fått information om att vissa exempelvis inte har tillstånd. Att bygga en kyrka överhuvudtaget är inte tänkbart. Trots att antalet kristna i Egypten är, enligt olika uppgifter, cirka 15 miljoner. Så är de trängda och många måste nu välja att lämna landet. ملك افرام سنتر بارتي. اهلا وسهلا. هي فيك ملك من الكودي. شكرا لتعبك. عندك رغبه تقول كلمه بالعربي بسهوله ما تفرقش. احسن انك تتكلم.
grupper har det svårt i många delar runt om i vår värld. Men i Mellanöstern är situationen allt mer försämrad på många platser. Vi får rapporter från Syrien, Irak, Iran, Egypten med flera olika länder med olika information om övergrepp mot kristna och andra som vi praktiserar sin tro. Så här under avslutningen av kristendomens stora helger kan vi konstatera att förtrycket av kristna är svårt i många delar av världen. Radikala islamister har fått ökat inflytande. Kyrkor i Malaysia har blivit attackerade. Kristna i Irak flyr sedan deras ställning som minoritetsfolk inte kan tryggas av regeringarna. Den religionsdialog som initieras på EU-nivå och som vi kristdemokrater aktivt har stött är nu viktigare än någonsin. EU måste ställa krav på att länder ser till att säkra religionsfriheten och rätten till sin rätt att utöva. Jag har inte sett det. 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 Jag har inte sett